Ja, välkomna till det femte uppdraget i serien Freedom Inc. Idag så ska vi är vi i People's Republic of Elbonia. Och Elbonia har två grannländer, Bushwaria och Anglola, som håller på och fightas mot varandra. Och egentligen så är det ju Sydafrika och Kuba som slåss mot varandra via de här länderna. Och tyvärr så innebär det att Elbonia då och då drabbas. Och nu har de blivit lite trötta på det, så de ska slå tillbaks lite granna. Främst då mot ett träningsläger och en flygplats som används av det sydafrikanska legosoldatsbolaget Extreme Outcomes. Så vårt jobb är att bomba Extreme Outcomes del av flygplatsen nere i Laughlin, samt att bomba det här, eller på något sätt slå till mot det här träningslägret som ligger en bit ifrån Laughlin, men ändå hyfsat nära. Motståndet idag beräknas vara typ kulsprutor och luftvärnskanoner. Patrullflyg från Extreme Outcomes, som är F-51 Mustang, samt eventuellt, om vi skulle klanta oss, anglolansk cap i form av MiG-21. Men planen är att vi ska ge Elbonia plausible deniability, så vi ska försöka få det att se ut som att det är ett anglolanskt anfall. Så vi kommer att flyga söderut och sen gå i princip rakt västerut, eller österut menar jag, för att se ut som att vi har kommit från väster. När då Bushwaria och Extreme Outcomes plockar upp oss på deras radar. Och sen så ger vi oss på våra mål, och när vi har fällt alla vapen så drar vi rakt, i princip rakt västerut, in över anglolanskt territorium. Flyger lågt som fan för att inte synas av anglolansk radar. Och innan vi svänger av norröver och landar på flygfältet Jean Airport. Och som framgång räknas om vi liksom träffar saker. I princip. Mother or brother, för du vet. Som support så har vi Mother och Big Brother som står på Jean Airport med varsin stinger. Det blir kul. Det är det luftvärnet vi har. Anglola har S-300. Så att flyg inte för långt in i anglolanskt territorium och bli upptäckta. Och vi får som vanligt 50 000 före uppdraget, och så får vi 50 000 efter avklarat uppdrag. Och om inte anglolanerna går upp mot oss så får vi 50 000 extra, för att då verkar som våran ruse har funkat. Risken för tillfångatagande är ganska liten. Det är om man blir nedskjuten då över våra målområden i Bushwaria, så finns det en sjättedels chans att man blir tillfångatagen. Blir man nedskjuten väster om floden så är man ju på elboniaskt område, och då är det ju bara att ta bussen hem typ. Och så här ser det ut då. Vi startar i Boulder. Alltså följer vi i princip. Det går en väg här ner. Enda vägen ner. Så vi kan följa vägen helt och hållet. Sen här nere precis efter det här bergsmassivet här precis, så kommer den här vägen, kommer en avtagsväg åt vänster då från vårt håll sett. Och då kan man följa den mot staden här. Och så ligger flygplatsen
lär ju inte gå och missa. Och sen så finns träningsläget en bit längre in mot landet. Och när vi är färdiga då kör vi söder om det här bergsmassivet här in. Och så in försöker flyga lågt och sen ta skydd. Flyga mellan några bergsknallar här. Följa det här bergsmassivet egentligen norröver. Sikta in på gattet här. Korsa gränsen. Och så är vi framme. Min dag är så extremt. Jag är ledsen över gubbfarten här, men jag har inte mycket annat till val. Därför att om jag taxar för fort med F86 förlorar jag all styrförmåga. Det är bara bromsa när du behöver det. Bara det, man ska inte ligga i arslet på folk. Man får ta det lite lugnt. Hålla avstånd. Corona-avstånd, folk! Corona-avstånd! Mm. Håll avstånd som en liten älg! Jag är immun, jag har 14. Du är lika död liksom hos andra, ungjävel! Men det ser som att vi klarar allt axlar hela tiden nu. Jag tänker att ni inte kommer att ha några problem att komma i Cap Sonic. Ja, Biscuit kommer att ha problem att komma i Cap Sonic, men... Varför är jag med i miles per hour och inte kan åka över 500? Sen gasar jag inte taxar. Men tänk jag. Är det där samma flygplan som Vision brukar köra? Nej. Vision är P47. P47 är lite större tror jag. Ja. Mm. Du hade P51. Vad är det för skillnad? P51 är med stangen. Den är väl, den är känd om något. Eller? Kommer han? Oj! Detta är Kim Jong-un är en tömt flight one. Vi står på banan och är redo att starta. Och förhoppningsvis går det bättre än alla andra. Dampan, åkte han bara rakt fram tror jag eller? Det känns lite olycksbådande början på den här uppdraget. Mm, banan SP. Ja, han kör single player. Det där eldklotet kommer närmare den. Ska man verkligen? Det är inte att jag ska stänga kylen, det kan jag göra i luften. Shooter airborne! Yay! En luften. Med kavatet att jag aldrig någonsin landat en F-86 intakt. Hej! Oj, är vi upptäckta? Shit. Här är visst inte mer radarvarnare på. Udda. Jag menar, vad är cirkeln? Vi ska tänka på mig lite. Jag ska se till... Jag förklarar Arna vad han är. Jag tror att... Bränsle tankar, jetsänd. Jag ska gå in framför. Ingen aning var den där jävla bomben tog. Så jävla svårt att styra med den här, när man måste hålla in den här pickelknappen samtidigt. Okej, Biscuit, dra förbi mig och håll så fort du kan utan att liksom överhetta eller så. Är I-76 en del av fiendens mål? Ja, det är det, för det, jag ser explosionen där omkring. Jag vill gärna få hit. Okay. Det är det snabbaste. Nej. Ja, jag vänder in igen. Jag cirklar runt här så länge. Jag ser det. Okänd kontakt är just nu över flygplatsen.
Edward. P-51, detta är en P-51. Bra träffar. Jag ser. Jag försöker leta upp den andra. Okej, jag ser den ena. Mina första raketkapselpar är slut. Jag har 18 kvar. Eller 19 eller vad det är. Jag tog bara ett av varje. Jag har han försvinner in i molnen. Aj, hjälp, jag träffar. Yes, min jag ser killen som skjuter mot dig. Jag är på väg in. Okej, jag är fortfarande över flygfältet, eller? Ja. Svar ja, vi är över staden. Okej, men jag kommer bort och hjälper till. Gör så, för jag får overspeed i svaga dykningar, så jag kan inte, jag har inte fullmanöverbarhet. Jag är skadad extremt, det skakar som en huligan. Jag trodde inte någon skulle vara bakom mig. Jag har fattat. Jag rör mig mot, tillbaka mot lägret och airfixar, så får vi se om de kan lockas efter mig. Jag ligger bakom dig, Airfix, nu i en sväng. Jag ser dig. Jag ser ingen annan dock. Alltså de här P-51:orna är jävligt svåra att se, har jag märkt. Alltså det krävs att man kommer rejält nära för att kunna se dem. Ja. Ja, där har jag en. Lite lågt över basen där, eller över mot flygfältet till. Yes, jag kunde inte plocka honom. Jag var i för snäv vinkel för det. Men jag prövar att go at it again. Ska se. Jag skippar och slut på raket och jag kommer mot flygbasen. Eller stadarna. Ja. En P-51 som skjuter på flygfältet. Och en P-5... Nej, det där ser ut att vara en Skyhawk, tror jag. Jag ligger i läge Airfix. Hitta någon annan så länge. Jag fick en damage på honom i alla fall. Jag har en som är inne över Elborians territorium där. Okej, så ni är väster om floden eller? Ja, precis. Eller om han är bara över. Han ser ut att vara väster om härifrån. Han är precis i norra delen av banan. Han verkar dyka. Ja, det var en till. Yes, jag har ögon på honom. Shuro ligger i fight med P-51. SP-51 går hårt mot mig nu. Nej, han svänger vidare. Jag har den här jäveln bakom honom. Nej, en som flyger som om han ägde. Ah, precis, då hade jag naturligtvis slut på guns. Shooter splash one Mustang. Det är rätt roligt att de är så hellbent om att angripa civila civila blå flygplan på. De trodde att vi var här för att förstöra, men vi kommer bli hyllade som räddare. Precis. Shooter har skjutit ner en till Mustang. Tack.
Jag har fortfarande lite Akanammo kvar och jag har 2 P51 framför mig, så jag skjuter det jag har kvar och sen så drar jag hem. Uppfattat. Så, nu har jag den nya A4-en. Inte en vecka för tidigt. Nej, utan en dag för sent. Eller, någon timme för sent. Ett tips är att du träningsflyger lite med den innan nästa uppdrag. Ja, det gör jag på. För den har... Den vanliga... A4:an har ju väldigt snälla egenskaper i och med att den hade sån här enkelt Den nya är inte lika snäll. Nej. Den nya är elak. Vad har du för fart? FX 350. Där var din jetstream, ja. Jag tänker gå väster. Nu är vi för övrigt i anglolanskt territorium, så att nu vill vi inte bli sedda av radar. Nej. Shooter har i Winchester ammo och dra sig ur. Skadsköt en Mustang innan jag slutade. Noll höger. Flyby. Jag tar det som att jag inte vill göra flyby. Ah, really? Där var ju bort. Oj, oj, oj. Och där ser jag någonting. Och där ser jag någonting precis efter. Den här jävla vinden, alltså. Mm. Titta. Nyx. En landningsbana. Du är på banan. Jättebra ju. Basan också. Proffs. Och lite snett. Oj, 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 oj. Airfix? Nej. Det där var ingen bra landning. Det var en explosion där.